Frågan är hur man mår som AIK-åren. Du måste ju helt enkelt bara AIK framåt. Välkomna hem till mig. Vad ska du ta? AIK. Godis. Jag har gått av mitt lag. Fotboll. Innebandy. Basket. Handboll. Ishockey. Jag kan inte sluta. Jag har gått mitt liv. AIK flacka. Tjana Sundgren. Ishockey tror jag. Halsduka. Innan jag kom hem från lag och släcka. De höll på med mig på mapsen. På mina kärlek. Det är jag glad över. Jag har gått kläckan. Mycket det jag hade med. Jonas är ett sånt svar. Det är jättekul för mig. Ja, mamma. Ja, jag vet inte. Ja, det vet du. Ja! Du sprider glädje och du har alltid en gång publiken. Du är alltid glad, omtänksam och har ett hjärta av guld. Årets supporter från AIK Hockey är Jonas Åsbring! Ja! Alla. Stort tack för din insats på läktaren, Jonas.